Men det tillfär som är ibland, det journalistiska tillfär tojende och reportage och samröver färdiga plats här. Bruk för slutkonferens tillfär här på iPad någon? Ja, men jag måste säga akkurat som nu hukte det här som blöven och också väl. Och jag måste säga att kvaliteten kunde gott vara bättre för jag ser det på en positiv måte. Vi ser här så huvudsöna som är sociala och sorgskapte flöver. Så tänkte jag okej. Kanske vara att det är också spännande att läsa om det ämne, men så för jag läsa för jag långt nu så var en ekvile tonsöva som var att han fick. Faktiskt överhuvud inte vidgera någon på näka som helst mat. Så testimaleting så ständer det vid var högt dagliga till nog allmänna stående som är högt dagliga. På samma måte här är en truspalta söva om att det är högt dagliga här nere och så är det sagt. Så här I har 8-4 så är det här, 8-4 så är det här och jag följer inte att man har huxat väl om vad det är man kan just blöjn. Det är rättligt omhuxat tillfälle och jag tycker att hvis det blöjn uppförs på händamaten som det gör I firmer och långt tog så ger oss folk att läsa det under alla omstånd. Jag tycker att det som blöjn är nödt till är att I större mån att satsa på att det som ständer I blöjn att det är kvalitet. Men är det så något lös när man tar några mil I bruk alltså? Sen då som det har knappt det var ju så att föringar efterspel först och inte. Men kan inte så George Senston I för jag vill säga att det är utvarsspel och nät någon och I blöv någon så läsa föringar först och inte. Och så här om kanske kvaliteten kunde vara bättre. Jag tycker vi att Sverige inte är skiftat I några mil men det var klart att ta emot några mil och ta I bruk en shoulder för här tid. Så det är inte så att man håller fast på det som en German var klar till där framtiden som färre kommer. Så det som du säger på det här så att globaliseringen vid takten så är det stadigt bruk för förskon tillfällen. Absolut. Jag hade föringen här bruk för att läsa förrän stod inte och därför inte andra vittjar om alla förgen utan för försmiddagens.